Ashley Bear är tillbaka! Som ni alla har längtat efter mig. Ni undrar kanske vad jag har gjort. Jo, jag har varit på semester i Rådos i Grekland. Nu är jag tillbaka! Jag sa att när jag skulle få 25 prenumeranter så skulle ni få från mig igen. Nu har jag ju 53 prenumeranter, så det steg lite över. Jag kunde inte boka någon tidigare resa, så ja. Hem. Men nu får jag i alla fall träffa mig. Och jag vet att, vad fan heter han? Parkour Mats sa att de får träffa här låda vid 30 prenumeranter. Och det kommer ni få träffa, han kommer ni få träffa. Ja, det kommer bara dröja några dagar. En till sak, en till bland nyhet är att Mr. Gelato är tillbaka igen. Eller alltså så här, han har återhämtat sig. Han har ju haft covid här i några månader. Nu är han äntligen tillbaka. Så jag tänker att ni ska få träffa honom nu. Ni ska träffa honom nu. Tjenare! Ja, jag har varit lite sjuk nu, men det är bättre nu. Det är riktigt mycket bättre nu. Vi skulle börja säga att det kommer dröja några dagar innan ni får träffa här lådan, men jag tycker att ni ska få träffa honom snart. Vi träffar honom nu. Ska vi göra det? Vi träffar honom nu. Tjenare! Nu kanske ni tänker att fan är den där lådan han hade förut. Jo, jag spelade borta på poker. Vi köper den här billiga. Jag köpte den om någon på gatan. Den kostade bara en krona. Det är nej. Jag är tillbaka. Ja, mer kräver ni. Hej då.